Nu ska vi prata om att bli bottentung som ledare och huruvida man kan leda andra om man är lite vilsen själv. Anna Lindberg som är konsult på Barbro Dahlbom Hall, välkommen. Tack Mia. Tack. Och tack Nils, jag har ju läst en del av det du har skrivit och jag känner så här att wow, liksom nu drar det till i magen, nu får man börja tänka och känna samtidigt. För att det är ju så viktigt att vara medveten om hur vi människor fungerar. För att vad krävs om vi ska förändra världen? Det krävs ledarskap. Och vad är ledarskap? Vad är det som är mest avgörande för om vi förändrar organisationer, företag, kommuner, kommunala verksamheter eller statliga? Det vet ni allihopa, ni har i er. Det är viljan hos den högsta chefen. Det är det som är helt avgörande. Och hur blir man, eller hur kommer det sig att vissa är ledare och chefer som drivs av en inre övertygelse och av en vilja att förändra? För de människorna är ju bottentunga. Det ska jag ta några minuter och berätta om. Jo, att vara bottentung. Nu ska vi se. Kan någon klipp? Ja, vad härligt Anna. Tack. Att vara bottentung. Hela det begreppet grundar sig i den här bilden. Jag tror att ni ser framför er en vippdocka som små barn sitter och leker med oftast innan de börjar gå. De sitter på golvet och de vickar på den där och den har ju en tyngd i botten. Så att när den får ett slag så reser den sig upp igen. Och så måste man ju kolla, händer det varje gång? Ja, det händer varje gång. En bottentung ledare. Motsatsen mot en bottentung ledare är ju en huvudtung ledare. Eller hur? Vad händer om man slår till en sån här docka och den är huvudtung? Den blir liggande. En huvudtung ledare eller chef, för mina ögon är de inga ledare. Det är en som pekar med hela handen. De har lagt hela sitt jag i saken. De vet bäst. De säger, gör så här, för jag vet bäst. Jag har identifierat mig med, jag har själv varit där på den lilla stigen. När folk frågade mig för 20 år sedan, vem är du Anna? Då sa jag, jag är biogas Anna. Jag trodde mig vara expert och bäst i Sverige på biogas. Men jag fick mina slag, jag också, och insåg att det var inte vägen framåt. Så att är man huvudtung, då är man lagt sitt jag i saken. Man är utifrån styrd. Och utifrån styrd, det är ju, vi styrs av kortsiktig bekräftelse. Man kan till och med säga bekräftelsebehovsdjävulen. Alltså, vad får jag kortsiktig bekräftelse för? Ja, nästa kvartalsrapport. Bättre än budget. Kortsiktig bekräftelse. Styrelsen blir så jäkla nöjd. Eller hur? Eller hur du förväntar dig att jag ska vara. Då är jag som du förväntar dig att jag ska vara. Och så får jag kortsiktig bekräftelse. Det kanske inte alls passar med mina inre övertygelser. Så att jag är huvudtung. Jag styrs helt och hållet av omgivningens förväntningar på mig. En bottentung person styrs ju inifrån, eller hur? Vad är mina värderingar? Mina drivkrafter? Min motivation? Var går mina gränser? Och jag har hittat min egen vilja. Det andra huvudtunga, det är ju måste. Och då är vi inne på Nils det här. De alla måsten som ju ofta är hur många motstridiga krav som helst. Jag måste nå resultatet den här månaden, nästa kvartal. Jag måste också nå resultat så att vi har en bättre värld om 30 år eller om 2 år. Det är så mycket vi måste. Men om jag ska göra någonting, om det ska bli till handling, då måste jag hitta min egen vilja i det där. Då är jag bottentung. Och då sitter ni alla och tänker på, jaha, hur blir man bottentung då? Är det nog vissa människor föds bottentunga och andra blir aldrig bottentunga? Ja, några få av oss föds bottentunga. Bokstavligt talat kanske med fötterna i myllan, i jorden. Men det är undantaget. De flesta av oss får komma dit genom blod, svett och tårar. Det handlar ju om att göra en resa in i sig själv och bli medveten om vem är jag? Lära känna sig själv. Vad har jag för värderingar, drivkrafter? Var går mina gränser? Hur känns det? Titta på vippdockan här. Halsen är obefintlig. Jag har väldigt bra kontakt mellan min mage, mina magkänslor och mitt huvud. Jag kan både intellektualisera och ta
ta till mig kunskap på det emotionella planet. Jag går emellan det intellektuella och känslorna hela tiden. Ja, nu låter det teoretiskt, eller hur? Hur gör jag i praktiken? Ja, börja känna efter. Hur känns det? Hur känns det att ta det där beslutet? Hur känns det? Tror jag på det här? Eller hur känns det att ha det där chefsjobbet i den där organisationen där de håller på med ett organiserat hyckleri? Kan jag ställa upp på det, eller känner jag mig medberoende i det här till någonting som jag inte vill bidra till? Hur känns det? Vem är jag? Och sen, hörni, använd varandra. Fråga varandra innan ni går härifrån idag. Du, när vi suttit och pratat lite, du och jag, Mia. Vad har du sett för styrka hos mig? Så kan du berätta det för mig. Då öppnar jag ju upp mig själv för mig själv. Det vill säga att, hur uppfattas jag av andra? Det är också ett enkelt sätt att lära känna sig själv. Det är att fråga andra. Bli självmedveten. Och få självkänsla. Ja, hörni. Och så tänker ni nu också kanske på alla ledarskapsprogram som man kan gå i den här världen. Och vad lär man sig där? Det är mycket på det intellektuella planet, eller hur? Mm. Och då skulle jag säga så här, ja, det behöver vi också. Vi behöver ha verktyg och vi behöver modeller, beslutsteori. Vi behöver lära oss mycket sånt. Men ska vi bli de här bottentunga ledarna, då är det annat. Läs en roman istället för en managementbok. Möt de existentiella frågorna, om ni inte har mött dem i ett eget liv. Möt dem i andras liv. I romanerna, i teaterpjäserna, på filmerna. I musiken. Och det har ju till och med forskats på det här området. Det finns en kvinna som heter Julia Romanowska, som några av er kanske känner till. Hon kunde till och med visa i forskning att det som gör ansvarsfulla ledare är inte våra traditionella ledarskapsprogram, utan det var kontrollgruppen som fick utsättas för svåra texter om existentiella frågor i kombination med ganska svår musik. Det tycker jag är jätteintressant. De cheferna utvecklat en ansvarskänsla för sig själv, sitt eget liv och för medarbetarna och medmänniskorna. Och hitta viljan. Ja, så avslutningsvis, hitta hem till dig själv. För att är du vilsen så kan du inte leda andra. Tack för detta, Anna. Anna kommer också tillbaka sen i diskussionen, så får vi ställa lite frågor och reflektera mer då. Mm.